En agronom løber ind i flere tilfældigheder. Han møder en pige, derefter via hende en gammel studiekammerat, der viser sig at være blevet leder af et meget hemmeligt forskningsprojekt. Første del af julens danske thriller med Søren Pilmark, Birgitte Simonsen, Bent Mejding og Solbjørn Højfeldt. Blændet. Du har en gæst. Han er fra Tyskland, La Salle, medicin, kemi, bioteknologi. Hovedsæde Schweiz, afdelinger i 22 lande. Nej, 23. Kom med. Værsgo. Herr Nygaard. Hans Andersen. Bo Nygaard. Du tjekker lige billetten, ikke? Jag har kommit för att ge er ett erbjudande. Jag vill bjuda ner er och arbeta för oss i Schweiz. Det är ett eget projekt. Genmanipulation av korn. Det intresserar oss. Jag har läst er sista artikel i Nature. Ni är redan på god väg. Ja, det är visst tämligen optimistisk udlagt. Ni har skapat en kornplanta som är resistent mot en imponerande rad av sjukdomar. Det har ingen gjort för er. En plante, ja. Som vi ska se till att föröka och bli till miljoner. Ja, det er jo netop det, vi ikke kan. For at få generne til at forblive i arvemassen, må vi først finde porten. Porten, ja. Porten till alla lycksaligheterna och alla pengarna.